Ni befinner er på en gård som heter Kolbärskerud utanför Säffle. Och här har jag bott nu i 1,5 år. Vi har 12 hästar. Vi har, ja, hur många kaniner och marsvin är det? Det är väl sammanlagt 20-tal. 2 får, katter och hundar. Här ser ni 7 av hästarna som vi har. Och det är allt ifrån norsk dörde, islandshäst, varmblod och en shire och tinkerkorsning. Vad gör man med de här hästarna? Vi rider och kör, för det är ju med att jag ska komma igång med verksamhet med ridning och körning för handikappade barn och ungdomar. Och mycket varför jag ska göra det är väl att jag har själv en dotter som är 15 år som har en muskelsjukdom. Och hon gick på travskolan i Karlstad och tyckte att nej mamma, det var inte så roligt, för där blev man upptvingad i vagnar som hon kände sig icke-trygg i. Så därför har jag nu skaffat 2 vagnar själv som man kan köra upp med rullstol. Sitta i rullstol. Det är många hästar här, men vad är favoritdjuret för dig? Jag är allt när det gäller djur. Men det är väl hästarna och hundarna som drar lite mer än vad kaninen och marsvinen och katterna gör. Men jag är väl allt i allo när det gäller djur. Nu har jag en katt som stryker här runt mina ben. Hur många katter har du? Vi har 10 katter. Har vi. Och de är ju ute på dagarna och kommer in liksom på kvällarna ibland och myser och sånt. Men ofta så är de ute, för det finns ju råttor och möss, och det är ju jättekul för katter. Speciellt att komma in och visa. För då är de inte döda, utan då släpper de dem på golvet och då blir ju mamma och Jennifer rädda. Så det är lite tråkigt. Hallå, nu ser vi inte dig här. Vem är det här? Det här är Bagheera. Han är väldigt kelig som ni ser. Och när han var 5 månader så blev han påkörd av en bil. Och vi fick väl att det inte skulle bli en normal katt, för de trodde att han skulle förlora sitt egna bakben. Men som ni ser så är det en frisk Bagheera. Och han är väldigt, väldigt kelig. Så det här är en av våra katter. Vi har 10 katter då. Och där har ni Skorpan och Pussy. Skorpan är den äldsta av dem. Det är han där. Och det är han som bestämmer här på gården. Så det är ingen annan som sätter sig på honom. Och så har vi lilla unga Pussy som ligger nere där nu. Och Bagheera ska vara med och prata i micken. Det här är Tindra, och så är det hennes son Maximus som är född 5 juni. Maximus håller vi på och miljötränar, för att han har ju varit på bete nu sedan han föddes. Och är inte så van detta med att gå i grimma och ledas och sådana grejer, så att han behöver miljöträning. Så idag har vi försökt att vara ute och gått i grimma för första gången. Och det går väl sist och där, för att han hoppar ju fram och går ett steg och så stannar han och så blir han rädd och så får man stå och gosa och försöka få med honom. Det finns ju risker, för att blir han riktigt rädd så kan han hoppa på en. Och där då. Men han är väldigt social. Han tycker om att gosa och sådana grejer. Så det är ju mycket kel och gosing för att få honom att gå framåt och prata lugnt och försiktigt med honom. Hur gammal är han? 5 juni, då blir han juni, juli, augusti, oktober. Han är ungefär 3 månader.
3-4 månader nu. Det är rätt stora och tunga djur. Är du aldrig rädd när du håller på med dem? Nej. Känner ett djur att du är rädd, det är då oftast det händer olyckor. Visst, jag har respekt för dem. Det har jag. Men jag är inte rädd. Jag har varit med om en olycka en gång, för jag blev trampad utan hingst på ett stuteri lite längre bort här. För det kom en familj dit. De skulle titta på avelshingsten och släpper ut sin 2-åriga son. Som utav misstag då går in till den här hingsten i hagen, och han står då på bakben och ska anfalla killen. Så jag slänger mig in och får knuffa undan honom. När hingsten går ner så landar han på mitt ena knä, så jag har ett pajat knä sedan dess. Men aldrig var rädd, för känner ett djur att du är rädd, det är då det händer olyckor. Om man är rädd ändå då, hur ska man göra? Ja, var med djur. Känn känslan. Kärleken, nu fick du en liten katt på det här. Så var med djuren, ju mer du är med djur, desto bättre är det. Känner ett djur att du är rädd, då blir djuret liksom tryggt och lugnt, liksom, för att det försöker få dig lugn. Och borsta, var med djuren. Djur ger kärlek och de ger trygghet och de ger lugn. Det här är då en teddylöven. Vill man inte hålla på med pälsvård så ska man absolut inte skaffa en sån här, för det ryker päls och det är väldigt lätt att det blir tover. Den lättaste kaninen om man vill ha en första kanin, det är typ dvärgvädur eller vanlig vädur. Hermelin, men hermelin är lite hetsigare i temperamentet. Sen har du ju vanlig lejonhuvud. De har inte den här mjuka, lurviga pälsen, utan de får som en liten man mellan öronen. De är också små och lugna. Det här är en liten peruan, heter den här rasen. För de är väldigt lurviga. Det ser nästan ut som du har permanenta pälsen på dem. Och det är en liten hona. Hon är cirka 12 veckor. Är hon nu. Hur är den här att börja med som barn då? Ja, det är mycket pälsvård här också. Väldigt mycket pälsvård. Så vill man ha marsvin som första, då skulle du helst ett virvel eller ett vanligt släthårigt marsvin. Marsvin är också väldigt känsliga mot kyla, drag och sådana grejer. Så att de är lätt för att bli förkylda och då kan de tyvärr dö. Hur länge har du hållit på med djur? Jag fick mitt första djur när jag var 2,5 år. För pappa var lagårdsarbetare, så att jag är uppvuxen på landet. Så vi har alltid hållit på med kossor och kalvar och sånt. Så när jag var med i lagården så släppte de in mig till kalvarna för att de skulle veta vart jag var i lagården. Så djur är mitt stora intresse, så att jag har hållit på bra många år. Men kalven var ditt första djur alltså? Ja, min ena, för hans mamma dog, så att vi fick flaskmata honom, och då tyckte jag att det var kul att vara med, så jag stod och höll nappflaskan när han käkade. Vad gör djuren med dig? Djuren, det är ju mina vänner. De liksom, är jag ledsen eller arg, då går jag ut liksom till djuren, för där får du liksom, du får tröst, du får kärlek liksom på ett annorlunda sätt än vad du får ifrån en människa. För ett djur, det känner på sig. Är du snäll mot ett djur, då får du ju den kärleken tillbaka. Han är lite så här, så att han är lite farlig när man är ute och grejer, för då kan det komma en liten katt som antingen hoppar upp och sätter sig på axeln och fräscht är. Ja, nu fick vi en fis här rakt upp i ansiktet. Vi får en liten prutt här i ansiktet, det är jättefräscht. Men det är sånt som händer.